sedan så släppte, jag minns exakt när det var. Jag läste en bok av C.S. Lewis. Alla flesta har nog hört talas om honom. Så han var ju ateist, han var professor i England och ateist, och så blev han omvänd, och så blev han den som har skrivit så många böcker om kristendomen som har blivit banbrytande i vår kultur. Och så har han ju skrivit böcker om Narnia också. Heter det Narnia också. Han skrev följande: Gud älskar oss inte för att vi är goda, utan Gud vill göra oss goda för att han älskar oss. En enda mening. Enda är det precis som en dusch av nåd. Gud älskar oss inte för att vi är goda, utan Gud vill göra oss goda för att